Stockholm Corporate Finance arrangerar en kapitalmarknadsdag för fastighetsbranschen som heter Fastighetsdagen. Och nu har jag Trianons vd Olof Andersson här. Välkommen. Tack så mycket. Vad var det viktigaste för dig att förmedla idag? Nej, men vi är ju i en situation med inflation, ökade räntekostnader och även energikostnader. Och klart att det påverkar oss. Det är en utmaning. Vi ställer om bolaget. Vi anpassar oss till de nya förutsättningarna. Och ser vi lite framåt så ser det ju rätt så förhoppningsfullt ut om vi tittar in i 2024. Mm. Ni har gjort en stor försäljning motsvarande 10% av ert fastighetsvärde. Hur viktig var den pusselbiten för er? Ja, det var ju viktigt. Den största delen av det beståndet det fick vi ju in i samband med att vi köpte ett annat noterat bolag 2021. Och redan då sa vi att de här kommunerna ska vi inte vara långsiktigt vara verksamma i. Så det var ju glädjande att kunna få det på plats här nu trots en utmanande marknad. Och framförallt på nivåer som var i linje med våra bokförda värden och bekräftar också då våra värden vi har i vår balansräkning. Just det. Kan vi förvänta oss ytterligare avyttringar? Jag sa det idag att när det gäller transaktioner så kan det inte uteslutas att vi säljer någon fastighet som redan är färdigutvecklad. Mm. Vilka andra åtgärder vidtar ni för att förbättra er position? Nej, men vi har ju finansierat om oss under fjolåret. Vi har gjort en längre finansiering. Vi har finansierat om med vår hybridobligation i november i fjol och vi har räntesäkrat. Och sen ökar vi våra hyresintäkter. Vid årsskiftet här ökade vi våra intäkter med 45 miljoner. Och nu ökar vi den 1 juli när vi höjde hyrorna med 1,75. Och vi kommer att öka med väsentliga belopp här den 1 januari 2024 också. Dels har vi ju KPI som kommer att ge oss ökade hyresintäkter på det som är KPI-relaterat i Trianon. Och det är ju 36% av våra hyresintäkter plus våra givet i över 40% som är KPI-relaterat i bolaget. Och sen när det gäller bostadshyrorna så ser vi fram emot en relativt hög hyreshöjning här vid årsskiftet. Mm. Vad är ditt och Trianons fokus nu då? Ja, vi fokuserar på, vår strategi ligger fast. Vi fokuserar på vår uthyrning, jobbar bort våra vakanser och vi har varit väldigt framgångsrika i år. Vi hade en nettouthyrning första halvåret på 10 miljoner och efter här nu i juli månad får ytterligare 2 miljoner till och det kommer mera. Vi fortsätter med värdeskapande investeringar i vårt bestånd. Vi renoverar lägenheter, vi energieffektiviserar, vi får en bra avkastning på det, vi hyresgästanpassar till nya hyresgäster. När det gäller nyproduktion färdigställer vi det vi har i produktion och där har vi 73 lägenheter i Hyllie som kommer färdigställas här i december, januari. Och sen jobbar vi med detaljplaner. Vi sätter inte igång någon nyproduktion just nu. Och vi tror byggkostnaden kommer att gå neråt. Så vi jobbar med detaljplaner och skapar värden där och kommer att vara väl förberedda att dra igång produktion igen när förutsättningar är de rätta. Och när det gäller transaktioner så är det som jag sa att vi utvärderar att färdigutvecklade fastigheter kan avyttras. Mm. Olof Andersson, vd på Trianon, tack för dina svar. Tack så mycket.